Hej och välkomna till Börsronden vecka 22. En vecka där den största händelsen utan tvekan har varit Biostock Life Science Spring Summit. Ni kan förresten se samtliga bolagspresentationer på vår hemsida nu. Men vi lämnar om än motvilligt vårt eget event och riktar uppmärksamheten mot miljonavtal och veckans vinnare. Men Martin, vi måste som vanligt ändå börja i USA. För är det inte räntediskussioner så är det skuldtagsdiskussioner. Nu närmar man sig i alla fall en lösning. Det verkar som att man är väldigt nära en lösning, och vilket har reflekterats i marknaden också. Både räntemarknaden och även aktiemarknaden. Så vi har sett en bra start på juni, kan man säga. Men om vi sammanfattar maj till att börja med? Ja, maj började lovande, för att sen tappa fart ju längre fram i månaden man kom. Och om man tittar på den breda marknaden, så lyckades S&P 500 stiga endast med 0,2 procent. Uppgångarna har ju berott på starka teknologibolag av de stora eh, som finns i världen. Vilket syns i Nasdaq Composite-index som steg med eh, 5,8. 5,8 procent skulle jag säga att de steg med, ja. Nu när du lyckas komma ihåg det så kanske vi kan springa tillbaka till life science-sektorn där du känner dig lite mer bekväm kanske? Ja, Där kan man ju se att de stora bolagen i maj månad gått rätt så dåligt om man jämför med tidigare under året. MSCI Healthcare Index, som innehåller de stora läkemedelsbolagen i världen, tappade med 4,5 procent. Och även Nasdaq Biotechnology Index, som också inkluderar de stora biotekbolagen i USA, tappade 2,7. Men sen så kan man se också att i skiktet under Uh, Nasdaq Biotechnology Junior Index, det är indexet steg med 4 så, så lite tvärtom jämfört med hur det har varit tidigare under det året. Och här hemma har det varit en ovanligt händelserik, för att inte säga avtalsrik vecka. Vi ska först titta på medicinteknikbolaget Brancols miljonavtal som har slöt i veckan. Det skickade upp aktien runt 37 vid stängning i går. Martin, vad är det här för avtal? Ja, Brainco har skrivit ett avtal med Zoll, som är ett globalt medicinteknikbolag som i sin tur hör till en stor japansk hälsovårdskoncern. Men det här avtalet då för Braincos del handlar om medicinsk kylning inom neurologisk feber och det handlar om Braincolds system, eller i som det heter i USA. Och det här avtalet gällde den amerikanska marknaden i första hand? Det, hand det handlar om den amerikanska marknaden, men även också eh, de tysktalande länderna i Europa, så alltså Tyskland, Österrike och Schweiz är inklu inkluderade i avtalet. Och vi hade ju faktiskt vd Martin Walle i studion som pratade om det här 100 -miljoners avtalet. så det kan man också titta på om man vill. Precis. Det andra avtalet vi ska titta på är index Pharma som gick upp runt 47 procent vid stängning i går. Vad är det här för avtal? Ja, det här är också ett avtal med koppling till Japan, kanske lite mer direkt eftersom de skrivit avtal med Viatris om en behandling för Ulcerös kolit. De ska kommersialisera den här behandlingen och avtalet är värt 50 miljoner US-dollar enligt pressreleasen. Vi fortsätter med vinnare. Vi tar inga följare den här veckan. Vi tittar bara på vinnare, för det är mycket roligare. Vi har Quietpeg upp runt 50 Ja, det är också ett besked här från USA när det gäller deras plattform Uniclever, ett förhandsbesked på ett patent. Och Det gjorde marknaden glad. Glad blev marknaden också på Prostatand Genomics, som gick upp runt 54 procent. Ja, vi stannar kvar i USA, för det här bolaget har ju precis gjort en kapitalanskaffning och är i full färd med att satsa och lansera sitt gentest för prostatacancer i USA. Men det här testet ska ju vara en, ett komplement till dagens eh, diagnosmetoder. Men veckans absoluta vinnare gör något helt annat än cancertester. De jobbar med bröstmjölkanalys. Det är Miris upp 67 Precis, men vi får stanna kvar i USA, för de har också skrivit ett avtal med en mjölkbank i, i USA då, som ska ge återkommande eh, intäkter också. Och 67 det låter som, en, eller det är en spektakulär uppgång. Ja, det är klart att det är en stor uppgång för Myres aktieägare. Sen så kan man ju se, i, om man vill lägga det lite mer i, i perspektiv här, Myres har ju ett börsvärde på, på 13 miljoner kronor vid stängning igår. Eh, om man jämför med Braincold till exempel, som har ett börsvärde på 340 miljoner kronor. Eh, och, och, ytterligare perspektiv kan man ju få då om man tittar på, när vi pratar om de mindre biotechbolagen i USA, i eh, det här junior index, de bolagen ligger i ett intervall mellan 200 miljoner och 5 miljarder US-dollar. Så det är en lite annan skala. Vi rör oss inte riktigt i samma verklighet. Samma verklighet fast ändå olika miljöer. Med det perspektivet ska jag säga så avslutar vi veckans Börsrond och är såklart tillbaka nästa fredag precis som vanligt. Tills dess, glöm inte att titta på bolagspresentationerna på vår hemsida samt gilla programmet och följ oss på YouTube.